Doncic. Ut mot Ajdarevic som kan lyfta in den här bollen också. Det är riktigt bra! Och Kack kommer 2-1! Kalle Holmberg och Asid Ajdarevic gör mål. Se till att det blir mål igen för Örebro. Ett riktigt vackert inspel. Och vilket härligt mål av Örebro när Kalle Holmberg styrde den bollen utom räckhåll för Emil Hedvall. Och det är 2-1 för Örebro. Det tog inte många minuter för Örebro att återta ledningen.